absolut. Nej, det spelar inte lite. Nej, men så du får arrangera detta själv. Men man vet aldrig när den här kommer fram och med tön. Du har sen en volym som du kan styra allt på. Och då får du antingen be Linus eller sträcka dig själv fram till... Kan jag få en lång ton bara? Ska vi kolla så att vi sitter där vi satt? Ja, det är bra.